Tottenham blir inkast till Liechtenstein. Tänk att det är väldigt tidigt kött för Skali läcker trusta en sorta brantor som får fädra bollen ända ut i höger sida. Flotta tekniska detaljer är en drev och lyckas som bollen fram vid Einon. Så spelar vi den efter ända till Atla. Atla prövar att lyfta bollen in mot Hednas väl. Nian har brinkna kör en sju med sorta brantor. När gått av för Brottstein för sentan halter på en högra bor. Så är det bara vid inläggen och sorta brantor och så är det 1-0 till följer. Brantor, Hendriksson, Olsen. För annar upplägge ur högre suje från bara Jansson Hansen och Brantor kommer först dra bollen sätter in där 7-0 och så trillar han in i målet närmast och så är 1-0 vid av spalt och i 5 och en halva minut. Jag vet när Wenger landstes någon i mitten Liechtenstein och Farjar och Brantor Hendriksson Olsen som över skinnar så här är en landstesten. Han kvittar via skottar bollen i målet. Inlägger från högre fram på Arröre och så kommer Brantor främst vid sätter vinstra banja innan skyna in vid närmaste stång. Brantor och Hendriksson. Och spela så rullar vi upp och så kommer Kaleo och lyckas vi att komma i mitteln. Färfra lagt han i mitteln så är det Jan Söjmen och så är vi faktiskt givet till halvvis och klarar halta färgerna. Jan Söjmen häver Kaleo och vi ser drevet så till högra banja och så skjuter han fram vid och bastriver i målet. Johan Suimen Edmundsson till 2-0 till Färjar och i 44 minuter. Här var ju Jarver i uppspel någon Liechtenstein och blev revsäger allt fyra. Johan Suimen får tuskande att stäga mittfyran. Hej Kaleo Vissar, men han brukte han bära till att Orek var värjerna som inte visste hur stark skulle tackla. Det har kommit tvärmansrännande, drog så till sitt högra bein och så trillade han bollen vid syna malvärjan och hälter vid hand där. Och så är det alltså 2-0 till Färjar. Johan Suimen Edmundsson vid Malmö Mavren som är skift till OP och i en superliggande. Och hever alltså nu skåra till 2. Hever Orger om hon kvader och kvar allra helst kvar han med att han klarar att kasta. Och det här blir allra helst hött jag sådana raktar han ska räcka. Och Hitchum så inkastet där som är öliga längt fram. Sådana raktar från för skallan. Vojär först jävla vi har Suimen stodar. Vojär så vi läser mitt fyra och så är 3-0. Sölve Vatnabär samlar retorerna upp in i 5-1-0. Och skårar till som allra helst är och ser han sådana första landslivsmålan har vi lagt upp till flera men 12 minuter in och i sätna hållet 3-0 till Färjar. Sölve Vatnavar ett frålyck inkastkombination det var nu långt ut fem och förrån Hesa Färnar först sådana Ragnar och så igen Johan Suimen Edmundsson och in och i 5-1-0 Sölve Vatnavar Johan Suimen så att det hoppar upp och flott lägger han bollen till Rattis. Att det var alltså överallt flott av Johan Suimen här. Han vet akkurat vad han gör. Han lärnar sig att det är och sitter högt. Ja. Brantor och Hattler är rätt någon. Och... Ja. Ett nästan men inte ordet har lagt trusht av. Vi lötene. Det är här som för någon. Snyttar den rätt här inne. Amine, Sandro och Weiss här. Och så kombinationsspel till dem rumliga gott. Men Jonas Tornes kommer i mitten. Men han glöjer och så... Blöda Leiser ut i högre sysen, men det är bara 4, det var 16, det Pura Leiser och han skårar. Och 18 och 8 och 20 minuter av Sajtna Hallage så häver Robin Gubser som kom in för Liechtenstein, Minka och Månen till 3-1. Jonas Tornes färgkörde han rådde av Ekevart som han glöjer så här stöven i här och så är det en uppbackning då och så blöda där... Pura läser inne mittfyrde och vet chakra kvar det som ska leta sig renna att några sådana här nummer 16 i här som förr akkurat nu så det är ganska tors nog till domaren och att om också att Brukslev vid det är färden inne i tohyna som domaren har lagt att säga att Liechtenstein och så fattar spalt och så släpper där Jökny högre så är fram vid en fram vid två mån och så vill det Baltrum bänka över upp och i nedtäck och så tog i värre är det alltså 3-2 tog i värre är det alltså 3-2 Sandro Wolfinger. Och så brukar det domaren för senaste fär och det blev alltså Wolfinger som fick senaste spark i dessen och Titor fick inte vart fyra och han slapp allt förlatt i jöknen. Och jag hade att vi kunde se